vi kör igång presskonferensen med Jörgen och Anders Mell. Ja, och börja Robert då, som gör den här matchen. Ja, jag börjar med att gratulera Östersund till vinsten. Tung förlust tycker jag faktiskt. Östersund är ett otroligt skickligt lag och vi vet att det ska vara en tuff match. Jag tycker att vi spelar riktigt bra fotboll långa stunder, men det spelar ingen roll för fotboll avgörs i båda straffområdena. Vi skjuter inte tillräckligt bra, vi har inte tillräckligt bra inlägg, vi är inte tillräckligt aggressiva i våra löpningar. Och det gäller egentligen båda straffområdena eftersom att de gör 3-0 också på en retur i eget straffområde. Så där är jag riktigt besviken på de bitarna. Samtidigt är det min tredje match med gruppen. Tycker att vårt rörelsemönster och att vi skapar chanser och allt det här är bra. Och det var värre om inte det var bra. Jag är riktigt besviken för mig, men vinner inga matcher om man inte är bäst i båda straffområdena. Och samtidigt så är det bara gratulera till de målen som vi får se Östersund göra idag också. Så det är högklass på dem. Och vi får ju en riktigt snyggning direkt i andra halvlek eller mål direkt. Också. Jag kan bara gratulera. Jan, andra raka vinsten. Tre hjälp mot Brunnen på Lyckan. Vad säger du? Yeah, of course, very, very satisfied with the result and performance. I thought first half we created a lot of good opportunities on the goal. Brommapuck had one very good clear chance that we almost got them a goal in the first half. But really, I felt like we had a lot of good offensive moments, a lot of good of attacking play. Dino and Hossam created a lot together. They connected very well today, certainly in the first half. We changed the shape a little bit in the second half just to prevent Brommapuck and playing through us, which they did a couple of times very well during the first half. But of course, the two goals and Dino's second goal is a moment of genius, outstanding finish. So of course that helps when you get those kind of moments during the game. And I felt like at 3-0 we should have totally killed the game with possession and totally dominated the game, but we made a mistake and let Brommapuck back in it, and of course they threw everything at us towards the end, and we had to defend the box, which I thought we did very well towards the end of the game. So I'm very pleased with the players. You know, we rotated a few today, and the boys that came in that haven't played so much did a fantastic job. So it's been a good start to the week for us. So we hope it continues through to Sunday now. Robert, kan man sammanfatta det här? Ni saknar kanske lite grann den individuella skickligheten i straffområdena. Är det som till slut avgör? Ja, jag tycker att vi spelar bra fotboll långa stunder. Men vi har inte den klassen som de har. Dino är ju briljant idag. Det är bara att lyfta på hatten. Även om det svider just nu. Men alltså, tvåan är ju magnifik. Jag menar, han har ju några lägen där. Men jag tycker att det vi kan påverka från oss i ledningen är bra just nu i rörelsemönstret. Jag tycker också att spelarna har anammat det otroligt fort. Jag har bara varit här i 15 dagar. Så det är klart att det har gått otroligt fort och de har gjort det fantastiskt bra. Det är ju, jag summerar ju liksom alla tre matcherna. Jag vet ju att när jag kom in att det här kommer troligtvis avgöras i sista omgången. Och för oss handlar det mer att tåla en snyting. Vi möter bra lag. Ibland har man marginalerna med sig. Man måste ha lite marginaler med sig när motståndarna är så skickliga som Östersund också. Och idag har vi inte det. Jag tycker inte heller att vi var där riktigt i straffområdet. Det är där man måste vara mycket skickligare. Men de skjuter ju mycket mer än oss och vi rullar runt istället för att skjuta och gå på retur med tre man. Och liksom lite mer cyniskt sådär. Och det gjorde vi inte. Men det får vi göra mot Kalmar. Igen, have you found the offensive formula now after a couple of games that you perhaps seek that? Yeah, we certainly found it in this game, and I also thought Sirius, they also played well. It was a different kind of game, but certainly today the boys in the front connected very well, and it was something that in a couple of games was missing. But in the Malmo game, we created a lot of very good moments and a lot of good attacking opportunities, and today you saw the connection certainly between Hossam. We switched Hossam from right to left a few games ago, and it's given him a different dimension in his game. He's coming into the pitch a little bit more rather than staying only wide and going one against one, and I think that helps him connect with the other forwards a little bit better. So I think the switch has opened up a new
kind of attacking perspective for us. And of course, Dino had a period out where he was injured, and it takes time to come back from that. And then tonight you can see now he's starting to get back to the level that we want him at. And of course, he was outstanding tonight. So we hope to be able now to maintain that kind of level for him. Robert, den senaste lagmatchen blev 0-4. Då kändes det som att med den matchen på näthinnan att ni har tagit steg framåt. Två kanske till. Ett eget spel, bättre rörelse. Känns det som att ni är på rätt väg? Jag vet det. Jag kan inte jämföra och vill inte jämföra. Jag har mitt sätt att arbeta och jag vill gå på det sättet. Jag tycker att killarna har under den här korta perioden varit helt fantastiska och jobbat stenhårt. Jag jämför inte så mycket där. Vi alla är olika. Ibland hamnar man fel och ibland hamnar man rätt. Gjorde ni något fel idag? Eller är det bara så att ni inte riktigt når upp en nivå? Ja, men, det är ju stormmedvind. Liksom, vi måste kliva på. Och vi vet att Östersund är skickliga om vi kliver på. Det har ju varit lättare mot Sundsvall och Djurgården på det sättet. Då har vi låst dem och haft ytor de får ha bollen. När vi kliver på så vet vi att vi gamlar lite för att Östersund är skickliga där. Men när det är den här stormen här ute så vill man också få den fördelen, vinna lite boll. Och jag sa det, vi måste vara flexibla, klarar vi det här idag. Och grabbarna gör allt de kan, men det blir också en lite för stor yta till deras forward. Samtidigt, vad kan det vara i första halvlek? Det är 3-2 i skott eller någonting. Jag skulle inte tro att det är mycket mer i första halvlek. Och då andra halvlek blir ju svårare. Och sen så börjar man med att möta Mike Tyson höger direkt. Det första man får efter 3 minuter på ett lämnande mål så är det inte lättare. Men killarna fightade hela vägen in. Och tål vi snytningen så kommer vi ha möjlighet att klara det här på ett bra sätt. Och det är det handlar om. Igen, vad du